Kom min äventyrerska! Nu ska vi på äventyr! Ska du berätta, vad ska vi leta efter idag? Vi ska leta efter en skatt. En skatt? Undrar vad det är för skatt, det vet vi ju inte. Nej. Det är ju bara en skatt har vi, och vi har fått veta att den är gömd någonstans. Och nu ska vi på äventyr. Är det så att man går på äventyr hemma och man är vuxen, så kan man ta en ryggsäck och fylla den med en massa olika mjölpaket eller stenar eller någonting, så blir det lite extra tungt att gå på äventyr. Ja, men vi ska gå i skog och sen är vi framme i skatten. Ja, vi ska göra en massa grejer idag. Men vet ni vad? Ska vi börja med att presentera oss? Jag heter Sandra och jag är mamman här. Och vem är du? Klara. Hur gammal är du? Kameran är där borta. 4 år gammal. Kan man gå på äventyr när man är 4 år? Ja. Är man så stor då? Ja. Så då ska vi ta och gå på lite äventyr nu helt enkelt. Vet du vad vi ska börja med? Du ska få en tågbiljett. Varsågod, har du en tågbiljett. Och nu ska vi börja åka tåg till stället där skatten finns. Är du redo? Ja! Då kör vi! Okej, ska vi börja tåget här borta? Ska du sitta först? Och så tåget går! Tåget det går! Ska vi göra stora sådana här också? Och så får vi vända. Jag tror vi får hålla oss på tågrälsen här. Nu får jag gå först då. Och vi får nu köra lite till tror jag. Ska vi ta så här, Klara? Tåget går med ståtliga ben. Nej, men tåget kan ju inte backa. Nu kör du på mig. Nu får vi nu köra rätt håll igen så vi inte krockar i krockar. Hur länge ska vi åka tåg, Klara? 10 minuter! Okej. Okay. Oj, det blir stora nu. Nu åker jag baklänges igen. Nu är vi framme. 3 minuter kvar. Supertoppen. 2 minuter kvar. 2 minuter, det var tiden går snabbt. Är vi framme? Nej. Det var 1 minut kvar. 1 minut kvar. Nu skinner vi oss. Nu är det 4 minuter. Nu är vi framme. Okej. Vad händer nu, Klara? Vadå? Vad händer nu? Simma båt. Ska vi simma i en båt? Så direkt när vi hoppar av tåget så är han stor sjö. Okej, då simmar vi. Är vi många minuter? Akta dig, Klara, för krokodilen! Skynda dig! Akta dig, den biter dig i tån! Den biter dig i tån! Om! Nu är vi framme. Okej, nu får vi nu skaka loss vattnet tror jag, för att nu är jag jätteblöt. Nu får vi skaka loss och torka. Vi kan inte gå i skogen med blöta kläder ju. Och håret också. Lite till. Jag är fortfarande lite blöt. Jag är jätteblöt. Så. Okej. Nu är vi framme. Ska vi gå in i skogen? Ja. Okej, okay, vet du vad? Jag har sett ganska mycket pinnar här överallt. Så jag tror vi får liksom... vi får hoppa över pinnarna. Oj. Och här är en stor sten. Oj. Oh. Kom, ska jag hjälpa dig över stenen. Du kan själv. Oj, nej men. Fladdask ner på rumpan.
Oj, bra! Bra! Och vet du vad? Sen är det en massa små pinnar här som man får... Vad är det du har plockat fram nu då, Klara? Är det din lista? Okej, vi står där att vi ska stå på ett ben. Okej, då gör vi det. Är det sån här skogsträning? Kan man stå på andra benet också? Ja, då byter vi. Är det för att man ska få kunna gå på äventyr? Man måste göra lite sån här uppgifter. Ja. Okej, tack. Bockar av där. Vad står det mer på listan? Det här är helt Klaras egna lista. Det här är... Nu ska vi göra här. Och så. Åh, den här övningen var ju superbra. Okej, superhallig. Sen kan vi sluta, ja. Fem. Fem. Oh, det här var en jobbig lista, va? Ja, man behöver bli stark när man ska gå på äventyr. Ja, det är en bra lista det här. Nu tror jag vi var uppe i fem där. Ja. Vad har vi mer då? Vad är mer på listan? Plocka jordgubbar, hallon och... Och en morötter. Åh, morötter. Okej, då. Hoppar vi. Oj, hopp. Okej, hoppplockning. Så nu plockar vi alltså jordgubbar, hallon... Nu kan jag sluta. Nu är det sista. Är det sista nu, eller? Nej. Nej. Jaha. Ska vi hoppa som ett träd? Ja. Och sen plocka det upp i luften. Ska vi plocka någon? Vad ska vi plocka? Vi ska plocka hallon. I luften. Vi plockar hallon i luften som träd. Ja, jag gillar dina kombinationer. De är superbra. Ska vi göra? Det är för det var sista. Sen måste vi ju gå och leta efter skatten. Ja. Och nu ska vi göra... Nu ska vi gunga. Ska vi gunga? Hur gör man då? Vi ska cykla. Vi ska cykla? Okej. Okay. Det är så tokigt. Är det tokigt? Tycker det här är hur bra som helst? Du kan ta över min kanal. Nu är jag ju jättetrött. Vet du vad? Vi ska ju sova nu. Okej! Då får jag göra ett tält så får du inte bli blöt om det regnar. Då får du sova under mig här. Ja, men du blir blöt. Jag blev blöt istället. Nu sover vi länge. Nej, solen har inte gått upp. Tältet har stängt. Nu är morgon. Då får du gå ut då. Då får vi gå ut och tvätta fötterna. Då får vi lägga oss ner på ryggen. Och sen så gör vi, tvättar dem i vatten, tvål och torka. Och en gång till, vattnet, tvålen, torka. Två gånger till, va? Vatten, tvålen och torka. Och vatten, du är snabb. Oh, nu måste vi ju duscha mer. Vi kan inte bara ta fötterna. Nej, nu duschar vi kroppen. Nu duschar vi kroppen. Vi duschar vi huvudet. Blöd och hår. Men du, hallå där. Du är ju helt tvålig. Vi måste ju stänka av oss allt vatten. Oh, du kan inte bara gå och leta skatt med skum över hela kroppen. Oj! Du, Klara, kom här. Det finns farliga djur ute i skogen. Man får inte springa iväg från de vuxna, va? Men du, vad står det på här? Jag får nog läsa här.
okej. Okay. Du får nog läsa, jag förstår inte vad det står. Det är nog bättre att du läser de bokstäverna där. Det språket, det har inte jag lärt mig. Skogsspråket. Vad står det på den då? Alla djur sover. Hela tiden. Själv. Nej, man får inte smita iväg och duscha själv. Nej, det kan vi checka av, för det gjorde vi tillsammans. Ja, är det kartskatten där på kartan? Ska vi leta då? Om du läser kartan så ska vi se vad... Här. Är det här? Nej. Alltså, du menar här? Uff, jag får krypa. Alltså, här var lite så mycket träd och grenar och sånt. Nej, du behöver inte det, men jag var lite så... Oh. Vad har du hittat? Ska vi sätta den här? Så alla får se. Då öppnar vi och ser. Oh, där. Vi får läsa lappen. Vad står det? Du... Hej! Du har hittat skatten, men... Det står en... Det är en lapp som är sommarskuggan. Är det sommarskuggan? Jaha! Men vet du, här står, du måste göra 10 armhävningar, de kan ju du räkna, och vicka på rumpan för att få öppna skatten. Då får vi göra det. 10 armhävningar. Räknar du dem då? Okej, då kör vi. Nej. Okej, åh, så, nu kör vi. Vad blir det? En. Tre, två. Tre. Och 6. Och 7. 8, jag orkar inte. Och 9 kan vi se. 9, en kvar. 10. Och vicka på rumpan. Kom igen, hur gör vi? Visa alla barnen. Oh. Vicka. Vicka. Kom igen. Vet du vad, titta, den börjar lysa. Nu är det snart tags. Oh, vad spännande. Och nu börjar den glittra, Klara. Jag tror om vi gör lite till. Den börjar glittra. Oh, kolla. Nu glittrar den för fullt. Oh. Nämen. Oh. Gjort i pärlorna så låg det en... Och vi får läsa. En diamant. Vi får läsa. Du vet inte vad det står. Wow. Då är det vinterskuggan som är snäll. Hon är en fullända. Och sen ska vi bara lägga den ner här. Och sen ska vi göra en ny. Och sen lägger vi den där. Och sen ska vi bara... lägga pinnen där. Men vilket äventyr. Eller hur, Klara? Ja, men nu lägger jag i pinnen där. Ska vi säga tack till alla barnen för att de var med? Hej då, barnen! Hej då, allihopa. Hoppas ni gillade äventyret. Oj då, kaffebrun. Okej, okay. Kan vi säga tack och hej? Tack och tack hej. Och hej alla barnen. Hej då. Hoppas ni gillade äventyret.